Kära vän, det är sommar. Det är ljust. Ljuset från verkligheten lyser över oss. Den lyser över hela det här landet. Det har aldrig stått så stora förändringar för dörren. Någonsin. Vi skriver fredagen den 18 juni 2021. Och då minsann. Då är det sommarfredagsmys. Ja, det är minsann många saker som står på nu. Det ska man inte förneka. Och Wolfgang Hansson, han gräver vidare. Han har ett vasst halsband på sig. Det är uppenbart. Wolfgang säger att stämningen är totalt motsatt den som rådde senaste gången amerikansk president träffade Putin. Då var det Donald Trump som satt på andra sidan förhandlingsbordet och lovprisade Putin. Ja, på den efterföljande presskonferensen som var något av det mest extraordinära som skådats i internationell politik så dissade Trump sin egen underrättelsetjänst. Och sa att han litade på Putin när han sa att han inte försökt påverka utgången av USAs presidentval 2016. För att undvika att Putin ska kunna vinna liknande poäng den här gången hålls på amerikansk begäran ingen gemensam presskonferens. Biden mötte pressen på egen hand efter toppmötet som vi gjorde oss lustiga över. Där befinner vi oss nu i starten. Ni ska som vanligt ha tack för allt ni gör. Tack för att ni hänger på kanalen. Tack för att ni hjälper till att sprida signalerna kring det här. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det går väldigt bra. Som ni ser, vi har rätt problemformulering till så stora delar att faktiskt de andra är tvungna att anpassa sig. Och stacklet svider i halsen på Wolfgang. Det är väl för gulligt att se alltså. Va? Lille snöpeljönsan. Det kunde man aldrig tro. Nej. Tänk vilken överraskning. Fantastiskt. Ja. Vad händer då egentligen med allting? Ja, vi kan väl säga så här att. Vad hände egentligen den 6 januari? Hur var det där egentligen? Med den här stormningen. Hur gick det till? Vilka låg bakom det här? Vilka instigerar vad? Hur kom det sig egentligen? Vad var det för syfte med allt det där? Var det en del i den här optiken? Så bilden som människor ska se för att förstå att allt är ett riggat spektakel för att visa vad den djupa staten är för någonting. Vad den gör. Och sådana som Wolfgang, Peter Kadhammar och till och med Kent Werner hjälper till på sitt besynliga vis. Det tycks vara som att någon nästan har tvingat dem till allt det här. Mycket speciellt. Det är sommar. Det är varmt. Det blir vad det blir. Det rullar lite lutar som en Volvo skulle ha sagt. Som av en händelse. Just precis det. Ända sedan en Winkvist dagar. När man gjorde kanoner på licens. Åt gruppverken. Gruppfabrikerna. Efter första världskriget. Fältartilleri. Tänka sig. Det går om och om och om. Igen. Liksom. Det rullar liksom på något vis. Det tycks vara så att omvärlden har noterat den detaljen. Och att de faktiskt bestämt sig för att göra slag i saken. Det kan vara så. Ja, som sagt, och det kommer fram rätt så ordentligt just nu skulle man väl kunna säga lite sådär försynt. Inga USA-visum för svenska studenter kommer ju som en glad överraskning från tidningen Näringslivet. Och ja, vad ska man säga? Möjligen konstigt det här är. Verkar många människor som har liksom en idé om att
Ja, Sverige på något vis ändå, alltså på något vis. Då fler tycks de bli. Och det tycks bara bli värre. Och ja, nu stundar det regeringskriser. Hej och hå, hej och hå. Det är delawareiskt och ja, det gäller ju att vara kaljärisk då i de här frågorna, naturligtvis. Ett bedårande barn av sin tid brukar man kunna säga i de sammanhangen. Och svensken är ju i alla fall bedårad, inte bedårande utan bedårad av någonting. Och man kan väl säga så här, i den ekvationen figurerar komponenten mammon, inte till någon liten del. Och det har medfört ett moraliskt haveri utan dess like i mänsklighetens historia, som just därför har släppt fram de här avarterna så långt som de har kommit. Det är så där helt enkelt. Det får man nästan säga. Det är ett gäng riktiga orderföljare i det här landet och det är ju en tragikomisk sak att konstatera i det här läget. För det är ju ingen som precis kan tvivla om eller tvivla på vad vi ser framför ögonen nu och hur det här så att säga exponeras. Det är fantastiskt när då i det land där Ericsson har flest anställda på planeten bestämmer sig för att ja, göra livet till ett helvete för Twitter helt enkelt. Och ungefär som vi sa i så motto så skulle Twitter hamna där Twitter nu hamnar. Och ja, var kanske inte så där skitsvårt att räkna ut faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Då har de inte haft förmåga att så där, följa den lagstiftning som gäller i det där landet och enligt Times of India. Och det kan man ju säga är lite tragiskt för Twitters vidkommande. Det här kan bli en oerhörd effekt av det här vad det lider för Twitters vidkommande. Och man får nästan misstänka att fan är det någon som har tänkt på det där alltså? Är det planerat? Har det varit i säck innan det kom i påse? Kan det vara så? Kan det vara så? Kan det vara? Kan det vara? Vi lär bli varse. Visar att det är så. Faktiskt, men vi viskar. Vi vill vara hemliga. När det gäller här hemma och hemligheter då, så kan man ju säga att Bulletin Kultur är en, ja, vad ska vi säga? Någon form av publikation då. Och man verkar nästan som någon har sagt några gånger så här, fan, det är lite asbestämsel på det där, va? All skit på ett ställe. Det är liksom inga så att säga asprecisa avgränsningar i problemformuleringarna där inte. Vi pratar inte ackumulerad räntekostnad. Vi pratar absolut inte skuldmättnad och de här vanliga givna grejerna. Vi pratar inga av det moderna krigets komponenter. Vi pratar inte telekominfrastruktur och dess betydelse. Vi pratar inte kraftförsörjning. Vi pratar ingenting annat. Vad konstigt att det blir så. Det verkar nästan som att det är ett uppsåt. Det verkar liksom som att någon skapar en optik för att visa för det svenska folket vad för någonting det är som sker, vilken typ av syften som verkar ledande i olika sammanhang av opinionsbildning. Nästan, va? Skulle man väl kunna säga lite grann försynt i alla fall då. Och ja, det är ju lite sådär halvspeciellt när då Clinton Boys börjar erkänna förluster. Och med det avses alltså den här fina grupperingen Boko Haram som Hillary Clinton inte ville terroristklassa innan de har fått ett ordentligt fäste. Och det kan man ju säga är lite sådär, ja, eljest kanske till och med skulle man nästan kunna säga. Men å andra sidan var ju familjen Clinton ganska pigga på det här med då med, ja, ska man säga, ja, var behjälpliga i frågan om sanktioner eller var behjälpliga, så de var ganska så att säga följsamma
i den meningen, så får man väl nästan se det, va? Och jag tror någonstans i det här faktiskt att de här Clinton Boys, de är ju lite sådär, man får väl nästan se det som att okej, okay, där kanske inte, ja, herr Kadyrov hade lyckats infiltrera så jävla mycket bra. Men man kan säga att i Syrien i alla fall, då kan vi vara helt säkra på att där hade man full pejl. Det hann inte komma många så att säga, utländska rekryter till IS, eller då vad man nu ska kalla gänget för, ISIS eller sådär kanske. Ja, innan så att säga tjetjenska underrättelsetjänsten var inuti, vad det kan man ju säga så här. Och man hade nog tämligen tidigt klart för sig ungefär vilken typ av telekomnät och vilken typ av telekomutrustning som krävdes för att bedriva, ja, den verksamhet som man hade för avsikt att bedriva. Det kan man väl säga. Det behöver inte vara så jävla klipsk för att räkna ut. Dock kan man säga så här att det är betydligt mer klipsk än vad många i den svenska journalistkåren klarar av att vara uppenbarligen. Eller så är det ju inte så. Och då har ju de i så fall ett annat syfte och ett annat uppsåt bakom den verksamhet som de bedriver. Jag tror vi ska vara lite försiktiga med vår entusiasm nu här. Och vi får till och med ifrågasätta våra egna ställningstagande i en större utsträckning än vad vi faktiskt tidigare har gjort. Det är nog en bra grej också. Så, och det är lite halvstödigt nu när då den här Boko Haram erkänner att ledaren har dött. Va? Det blir lite sådär eljest, eller vad vi ska säga då. Och ja, det är inte stacklat alls, och det är klart att Joe Biden, han är ju rätt intellektuellt pigg och kavat vid vissa tillfällen. Vid andra tillfällen, ja, kanske inte riktigt så, utan något lite mindre än så. Och det är ju någonting kanske man ska tänka på, vad beror det på, hur kommer det sig egentligen? Och det är som sagt att det är mycket liten risk, att, eller mycket liten chans eller möjlighet, eller vilken man vill då. I alla fall att Joe Biden inte är så att säga riktigt vidtalad i de här frågorna och gör exakt det han ska. Det blir allt mer tydligt för alla som tittar efter nu. Och det är ju lite gulligt att se då Wolfgang köra det här, och det måste ju svida lite i skinnet, det får man ju ändå säga. Det är ungefär som Kadhammar då, som ska då alldeles innan senaten då klargöra att det är en bluff hela skiten då sådär. Och ja, det är inte ett dugg trovärdigt. Den virologiska grejen kan vi skita i. Alltså, det är det här andra vi kan koncentrera oss på först och främst. Det är en riktig våldtäkt alltså, så på befolkningen. Och ja, det är Kadhammar just gjort en sån här serie då, eller en artikelserie då, om man ska kalla det för att belysa då att det är ju faktiskt i huvudet på konspirationsteoretikerna som det stora problemet för samhället ligger. Och det här spinner man ju vidare på nu. Och det är naturligtvis inte någonting som man gör särskilt frivilligt när man går. För man har ju faktiskt tillgång till internet även på, så att säga, en del mindre tillräckliga institutioner. Eller så som Aftonbladets redaktion eller Svenska Dagbladet. Eller så. Och det kan man ju tänka sig så att nu måste det nog svida att ha gjort en artikelserie i huvudet på en konspirationsteoretiker om covidiotin då. Och vi hade väl lite på känn kanske att det var dit det skulle hamna. Och vi hade då för ifall det skulle nappa ordentligt, så hade vi faktiskt förberett den här riktigt fin inspelningsfunktion som vi har etablerat nu sådär, så att vi verkligen skulle kunna ta herr Kadhammar på orden i de här grejerna. Men han hörde sedermera inte av sig. Och ja, vad ska vi säga? Han lär ju inte höra av sig eller nu. Det kan man ju säga. Det verkar som att man har gick lite snett där helt enkelt. Och med hänsyn taget till vad då som framkom i senaten, det kan man ju säga. Och när Joe Biden får då sådana här mentala sammanbrotten då på tv då, eller på de här presskonferenserna, då får man faktiskt tänka till liksom, vad är det de gör här för någonting, och vad är det, en del i någonting som kommer parallellt här nu, och det är som vanligt i de här olika perspektiven, och sen är det då de här olika sekvenserna då som ska korstabuleras hit och dit, och för att bilda ett nät och en helhet som gör att man kan se vad är det för syfte bakom det här utvecklingsförloppet ur ett större perspektiv. Enskilt kanske inte spelar så stor roll. Men sammanvägt med en rad andra perspektiv så blir de här sekvenserna i de perspektiven väldigt betydelsefulla. Så. Och ja, det här mönstret börjar väl bli lite
speciellt. Finansinspektionen, en jävla fin institution på det viset, har gjort jävla stora insatser för globalisterna i vart fall. Och svenska befolkningen kanske inte har dragit riktigt lika stor nytta av Finansinspektionens verksamhet helt enkelt. Det känns lite mer som att Finansinspektionens verksamhet mest har syftat till att bevara systemet. Och systemet som sådant är ju vad det är och bygger då på att människor har ett förtroende för det här systemet. Vilket i sin tur bygger på att de inte förstår systemet. Det är ju lite, nu är det väldigt tragikomiskt så att säga. Det är också tråkigt att se människor så förtvivlat klamra sig fast vid det här och sina vanföreställningar. De vill liksom inte acceptera att det här håller på att bli riktigt jävla tokigt för eget vidkommande. Så det är de så att säga lite, ja, det är lite för mycket självförakt för det alltså. Det är inte tillräckligt bra självkänsla för att kunna ställa sig upp och säga att jag hade fel. Det där var helt åt helvete resonerat av mig. Nu förstår jag faktiskt det. Ja, så. Och det är ju lite trist. Men som sagt, självbildsrevision är vad det är. Och det är vad som krävs idag för att utvecklingen ska kunna gå framåt. Individen måste utvecklas för att samhället ska kunna utvecklas. Det är inte svårare än så. Vi har ju en rad olika sådana här korrespondenter i olika länder. De är fantastiska människor naturligtvis. De gör sitt yttersta nu för att upprätthålla systemet, vilket naturligtvis går jättedåligt. Och det framställer dem som ännu mer imbecilla eller då alternativt moraliskt tappade. Och det är ju lite speciellt. En återgång till normal diplomati mellan USA och Ryssland, skriver man då på SVT. Och det kan man ju tycka är en lite udda företeelse. Men ja, vad är normalt egentligen? Om vi känner till hur situationen med Sovjetunionen eller Ryssland till Sovjetunionen och Sovjetunionen till Ryssland och de bakomliggande intressena i de här sammanhangen. Hur det här ser ut, hur det här har varit uppbyggt, hur det här har varit regisserat, hur det har varit instigerat, hur det har varit finansierat. Ja. Då är det ju vad det är. Och då blir ju, ja, vad ska man säga, Sundström och Åström och de här. Ja. Vad ska man säga? De har ju inte bidragit till samhällets fromma och det allmännas bästa i någon allmängiltig mening i vart fall. Det är alldeles uppenbart. Men några intressen har de begynnat. Vilka intressen kan det vara? Ja, det är de intressena som ingen av dem här i de här gängen överhuvudtaget någonsin ever kritiserar på något enda sätt. Det händer ju inte. Och varför är det då på det viset? Hur kommer det sig? Vad kan det bero på? Och återigen alltså, vi har en stor skillnad gentemot omvärlden och särskilt vi här i Skandinavien, eller kalla Norden, med de här små monarkierna och hur kungen har, monarkin eller monarken har haft makt och sen då chevalereskt eller vad man ska säga, välvilligt delat med sig av den för att befolkningen ska få bestämma, och det här har gått helt utan blodspillan internt helt enkelt. I alla andra länder har det varit på ett annat vis. Och de har byggt sina strukturer nerifrån och upp. Men samtidigt ska man säga så här också. Det fattade den djupa staten tidigt. Så det var inte så där så att den franska revolutionen, ja, den må jag ha börjat vällovligt om det ens var så. Men sen så blev det vad det blev i alla fall. Och det går ju att korrumpera senare. Så, men ju tidigare man får håll på det, desto bättre är det naturligtvis. Och det ska vi ju kanske inte glömma bort heller nu, men det var i alla fall så att när man har skrivit konstitutionen på andra platser eller andra länder så har det ofta blivit så att det har varit ett bygge nerifrån och upp i alla fall som sen har blivit korrumperat. Men grunden har ju så att säga konstitutionellt fortfarande varit rätt och riktig. Men här har vi det omvända, och därför gäller ju naturligtvis den här tesen ganska totalt, skulle man kunna säga, att de har nog inte gett bort mer än vad de behövde. Om det byggde på girighet
innan. Och sen kommer en solig dag på att nu skulle det vara generositet mot allmän, och var därför det förändrades. Jaha. Ja, möjligt. Men som sagt, vi tar lite kallt på den helt enkelt. Vi passar på den så länge. Och det kommer ju vridningar i det här som är lite också speciella i den meningen att de här tidigare medierna, så då till exempel Aftonbladet eller Wolfgang Hansson och det här. Och vi ser faktiskt fram emot Anders Lindberg kommer kravlande i stoftet här. Och det ska ju bli lite spännande. Han har huggit på socialdemokratin och så vidare. Och det kanske vi får se här nu i samband med den här valhistorien då som kommer då. Och för de som inte har begripit det än, så har vi alltså en valsäkerhet som är helt originell. Och vi har ju inget valfusk och så vidare, för det hade ju det politiska etablissemanget skrikit högt om i så fall. Och det är inte så att allihopa är införstådda med att vi har, nej. Och dessutom hade ju myndigheterna i övrigt. Stockholms byråkrati är ett påhittat uttryck av foliehattar. Det är ingen på hela jorden utanför några mycket snäva sociala strukturer som känner till det här begreppet uttaget. Freden i Västfalen är ingen som har hört talas om. Axel Oxenstierna är helt okänd. Det är bara så. Inbildning. Alltihopa. Annars hade etablissemanget sagt något. Det är alldeles säkert. För de vill allas bästa. Det säger de ju. Och så måste det ju vara därför. Ja, och så vidare. Det är dags för CNN nu att tycka att de har inte sett Joe Biden svara på frågor utan att hans medhjälpare står och skriker till honom att han ska sluta prata. Och det kan man ju säga, så det är väl inte sådär förtroendeskapande av rang i alla fall, det är det ju inte. Utan det blir ju snarare någon form av effekt av att, inte det här konstigt. Verkligen konstigt. Nu går de ju åt fel håll på scenen här. Men som sagt, om man ska göra en sån här manöver och ge sig på någonting som har funnits etablerad under så lång tid, eller som Kina säger 200 år, då vill det nog fan till att man har lite strategisk planering i ryggen. Faktiskt. Vi har sagt det här med Hillary Clinton och så vidare i olika sammanhang, att det går inte ens att utsluta så långt. Och nog finns det hållhaka långt tidigare än i vad som har redovisat. Det är alldeles säkert. Alltså det är inte bara bak i Whitewater och så vidare. Naturligtvis är ju så att säga, och om nu underrättelsetjänsterna och sin sida har så att säga kommit i besittning av den typen av information, och då kan man ju säga, då kan man använda det här för att spela en mot den djupa staten istället. Hon kommer inte kunna göra någonting åt den saken. Man kan ju faktiskt tvinga fram ett förlopp där man ska då, när man kan konstatera då att de använder också parallella system, till exempel privata servrar och så vidare. Så då kan man ju tvinga fram effekter av det här. Det kan man ju rigga långt, långt, långt tidigare i det där. Och för att röka ut korruptionen. Men det här går ju inte på 5 minuter. Det duger alltså inte att komma på det här när Donald Trump blir vald samma dag. Liksom. Att vi måste nog ta tag i det här. Rötan i Washington och så vidare. Och den verkar ju för övrigt vara lite global helt enkelt. Kanske vi ska ta tag i den delen också, eftersom den tycks påverka oss. Och så vidare. Och det här håller ju på att exponeras nu. Och det ser ju ni naturligtvis, och ni är världens bästa internetpublik på så sätt, och på en del andra sätt också. Och vad ska vi säga? Kåre Lewandowski, han säger att det kommer överraskningar angående Trumps politiska framtid och planer, och han säger då att we've got a couple of special surprises coming, Lewandowski säger, och angående vad som gäller då inför 2024 och valet till presidentposten. Och återigen så är det ju frågan om vad händer då om det visar sig att underlivsporslinet har fuskat. Faktiskt på riktigt.
Ja, då har han ju inte blivit president, så mycket är ju helt klart, eftersom det är en orättmätig grund alltså. Det är helt givet. För hur hanterar man det då med, så att säga, det allmännas bästa i sikte? Vad är liksom den mest tillämpliga metoden att ta sig för? Det får man ju så att säga överväga här, vad man anser vara det mest rimliga. När det gäller vår egen, det här uppsamlingshitet för ja, att exponera att ett antal journalister är vad man kan kalla försiktigt agendastyrda. Då kan man ju faktiskt säga så här att det är nytt avhopp från Bulletin. Högprofilerad chef lämnar, och det kan man ju tycka är lite speciellt. Det är ju det som är den stora grejen för Bulletin, just den här turbulensen. Hur det här fungerar med journalister och vad de anför i den ena eller andra riktningen. Och där kan man ju säga att det här gänget med Per Gudmundsson och fantastiska Tino där utan skuldmättnad och de här grejerna. Det är just bara vad det är liksom. Ja, och nu har man fått in Jönsson i gänget också då som kulturexpert här. Och pass på den egentligen. Det är inte mycket att säga egentligen. En annan liten kul pryl som dök upp här igår, det är det att det här patent- och registreringsverket är ju liksom en gammal fin svensk företeelse. Och det är ju särskilt då när det gäller immaterialrätt, så Sverige är naturligtvis ikoniskt. Fantastiskt land helt enkelt. Ja, och nu är man från PRVs sida tvungen att gå ut och säga så här. Redan idag finns musik och konst gjord av artificiell intelligens, AI alltså, som inte går att skilja från den gjorda människa. Snart kommer uppfinningarna helt gjorda av AI, till exempel medicinska produkter skapade från stora mängder data. Vem äger verket eller uppfinningen i så fall? Ja, det här är det mest omvälvande som har hänt sedan de internationella konventionerna kring patent och upphovsrätt förhandlades fram i slutet av 1800-talet. Och där kan man väl säga så här att studerar man det här, den tiden och vilka som höll på med vad och så vidare, då slås man av tanken att det här kan ha varit det, säkert när jag kom på det, kan ha varit det. Det är inte omöjligt. Vi ska inte helt förkasta den igen ännu. Och det är så länge människan styr AI fungerar våra lagar, men snart kommer vi att se helt självständiga AI-skapelser, och då blir det problematiskt att lagen idag troligen kräver att upphovspersoner eller uppfinnare är en människa. Och vad ska man säga egentligen? Vi har sagt det förut. Den här immaterialrätten är ingenting som har verkat för eller till samhällsfromma. Så är det. Tvivelsutan, det är ingenting att diskutera om ens. Och det här är någonting som kommer att förändras. Och den här Christian Nilsson Sammel, seniorjurist på PRV och svensk delegat i FNs organ för immaterialrätt, WIPO. Det hör ni ju på. Vad är det för en kille egentligen det här? Det här var ingenting som de drömde om att behöva göra någonsin för bara inte så länge sedan. Helt säkert. Det går lite sådär för gänget. Och vi är så ledsna för det. Inte ett öga i torrt. Vi gråter med, som lille skutt så här. Och det är lite roligt att se helt enkelt. Jaha, tidningsstopp var gripna i Hongkong. Det är ju det där med vad händer egentligen i Hongkong. Finns den djupa staten där? Nej, det finns arga kommunister som försöker förtrycka. Men vänta här nu. Den här, han som gav bort den här telekominfrastrukturen, vad var det för någon? Liksom? Vänta, han har en jävla minister där. Han var försvarsminister. Hade han någon i Sverige? Det här. Han var ju ambassadör i Sverige. Han kände den Myrdal också. Han var ju lite inne på kommunism ibland. Alltså, någon gång i alla fall. Så, men han kände inte till det där med Lenin och Alexandra Kollontaj och Stalin och Trotsky, de här grejerna, alltså, och Villa Kassman, det visste inte, nej, det visste han ingenting om.
Ja, och man har gripit då fem chefer, ja, vid den prodemokratiska tidningen Apple Daily. Man undrar ju om de driver med oss, och det gör de ju på något sätt också. Så det, inklusive chefredaktören Ryan Law. Ja, ni hör ju liksom. Na, det är ju inte ens namnen. You can't make this shit up, alltså. Det är bara så. Och ja, vad ska vi säga? Samröre med utländska krafter. Ja, det skulle man kunna tänka sig. Det skulle man kunna tänka sig, faktiskt. Och ja, jag vet inte. Vilka krafter kan det vara? Jag har ingen aning naturligtvis, men för de som har en spekulation om det kan ju möjligtvis skicka ett mess om det, så förstår vi det då i alla fall. Och ja, för att göra det hela ännu bättre så naturligtvis så blir det en fullödig nominering till Nobels fredspris. Och vem kan det vara? Jo, det är naturligtvis underlivsporslinet, såklart. Om man vid det läget, eller när det har gått så långt så han börjar bli nominerad, sådana saker, då är det väl nästan så att det är väl frågan om han inte ska få det där redan nu. Jag menar, det verkar väl liksom, det är ju extra viktigt liksom att det blir han. Men det är inte alls en fråga om att visa att Nobelpriset, det är vad det är. Och det är samma bakomliggande intressens nytta som de här priserna ska fylla. Och det är så tjusigt med festen. Ja, men det är slut med det nu. Det blir inte mer av den varan i den meningen i vart fall. Det är ett jävla Kalle Anka opinionsbildningstrams, och det börjar ju faktiskt hela världen förstå. Och därför så ska man lägga en Gotlandsfärja i Västervik över sommaren för att i händelse av uppkommet behov kunna transportera folk till Gotland, eller människor till Gotland då. Ja, eller kanske möjligen ta bort en massa människor från Gotland som inte längre kan vara där på grund av det annat som sker på Gotland. Det kan man ju också tänka sig hypotetiskt sådär. Men då hade det ju varit enklare att lägga den på andra sidan ändå, trots allt. Ja. Och Gotlandsbolaget hade så bra verksamhet så den vinsten, det skiter de i sådär liksom riktigt. Och planera för i alla fall. Utan, ja. Alla naturligtvis är i princip medvetna om att någonting måste ju hända med alla de här människorna som har så att säga samtyckt och tigit. Så är det ju också. I Botswana så kan man ju säga att det finns väl en del gruvdrift då, och man har hittat en jättediamant. Och ja, det var ju enda som var anmärkningsvärt, det var att inte det här bolaget hette Debswana och inte Debtswana då alltså. Men det hade ju varit ännu värre då naturligtvis. Och ja, de hittade en diamant på 1098 karat, och det var ju en rejäl diamant sådär. Och ju fler sådana här stora diamanter man hittar, desto högre kommer priset att bli såklart. Ja, men det är svårt det där med värde och vad det är för någonting här. Ja, hej och hå. Jack Ma, han ligger lågt, säger Omni, som är stacklade för att så att säga vara fanbärare i den täten. Och han har börjat måla tavlor, och det kan man ju tycka ligger i tiden nu då, när Hunter Biden målar tavlor och alla kommer på att man kan tvätta pengar med hjälp av det här systemet. Och det kan man ju kanske i någon mån tycka var en uppfinningsrik jävel. Och frågan är väl om Jack Ma målar tavlor av det ena eller andra skälet. En sak i alla fall helt säkert, att den djupa staten har tappat kontrollen på Jack Ma i den meningen. Och vi kan väl tänka oss att Josef Tsai, han är också lite sådär. Det är nog inte sådär jättetroligt att man från amerikansk sida eller kinesisk sida helt har missat att han faktiskt kommer från Investor innan han slogs ihop med Jack Ma och fick lönesänkning då till då $500 om året från de här, ja, vad det nu rör sig om.
8 miljoner spänn om året eller vad han hade då innan. Och ja, vad ska man säga? Vad han kanske har missat. Eller så är Börje nere i brygga, som man brukar säga också, eller plägar säga i det här. Och de här tavlorna är naturligtvis upphovsrättsligt skyddade då hos PRV då. Eller är det AI-tavlor? Rent utav. Ja, och vem är det som äger tavlorna då? Eller rätten till tavlorna om det är... Det skulle ju vara liksom riktigt ironiskt om de här målade tavlorna har gjorts med hjälp av AI. Och Jack Ma hävdar äganderätten, och då kommer en massa människor och säger nej. Ja. Det återstår att se hur man väljer att spela ut det här. Och Semjatkowski, han varnar för en gigantisk svensk skuldbubbla. Och jag vet inte vad man ska säga, och hävda då att det är de här blankolånen som är problemet. Och ja, i de här frågorna så är det ju nästan lite sådär originellt snart att man hänger kvar i det här och framstår som dummare och dummare och dummare då i den delen. Jag menar, det är fortfarande så att det ackumuleras en räntekostnad av räntebelastade skulder, punkt slut. Ja, det skapade tillväxtkrav. Det är punkt jävla slut. Ja. Och ja, det kan inte vara för alltid med en evigt växande räntekostnad som ackumuleras. Det är punkt jävlar i mig. Slut. Så. Men det tar man inte upp så mycket av. Det kanske inte spelar så stor roll. Alltså, det man egentligen gör gällande här, det är att det går att lösa problem med överskuldsättning med mer skuldsättning. Det är det man säger, det är lösningen. Mer av problemet är lösningen. Och det är ju naturligtvis en logik som förefaller närmast ursvensk i de här sammanhangen. Det är ju originellt som fan naturligtvis. Vem kan tycka annat? Och ja, vad ska vi säga? Det är ju rätt så tråkig historia när Kamala Harris skriver då på Twitter att hey Hillary Clinton, just wanted you to know, I heard Biden has dirt on you guys, just for your information. Och som sagt, hur långt bak går vad i det här? Men man kan vara helt säker på att ingenting av det här som sker är annat än planerat och handlar om exponeringen, att skapa optiken för att den breda massan ska förstå vad det är för någonting som händer. Det är helt säkert så. Och ja, som sagt, vi får väl se hur långt bak det går. Men det är klart att för alla Hillary Clinton-fans som tycker att hon är jättebra, så är det ju naturligtvis det främst de önskar sig. Det är naturligtvis att det är Donald Trump som sätter åt Hillary Clinton, så kan de ju så att säga driva sin sak i den meningen och säga att det är politiskt för det. Det är ju inte riktigt lika lätt att driva den typen av argument eller den typen av sakföring då emot Joe Biden och Kamala Harris. Det blir liksom inte samma uppenbara logik i det när det handlar om polarisering. Och ja, det är väl sånt som vi kan vänja oss vid, kommer att hända, och vi kommer få se mer av naturligtvis. Dummare är ju inte strateger i de här sammanhangen, och ni börjar förstå att det här har man så att säga tänkt igenom ordentligt, och det har man gjort sedan länge och lång tid tillbaka alltså. Jaha, det är lite speciellt. Skatteskuld och en sinande kassa. Bulletin söker nya finansiärer, och som sagt, det är vad man kan vänta sig. Den här Tino Sanandaji, han är ju fantastisk i sin så att säga analys, i den meningen att det är inget sådant där problem överhuvudtaget, och så att säga den akademiska grunden och nationalekonomin, det är en bra grej alltså. Det finns ingen tvetydighet eller så att säga ingen idioti, det är inte, utan det är faktiskt en bra grej. Och ja, vi befinner oss där vi befinner oss, men det är inte där vi tror vi befinner oss, vi befinner oss på någon annanstans. De kan inte riktigt förklara det där, vad det här
hur det här implicit utvecklas då om man har enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel. Det följer en rad olika saker som är tämligen ovillkorliga. Tämligen. Inte ens om man utvisar alla från arabiska halvön kommer de att ändras. Det är bara så. Och ja, vi får väl nästan tänka oss att många saker som har varit kommer att få rätt så trista eftermälen alltså. Det är inte mycket att be för helt enkelt. Och jag vet inte exakt hur man, alltså någonstans så måste vi ju också sätta en gräns här. Och vi måste samtidigt alltid försöka få alla med oss. Så. Men vansinne är vansinne alltså. Och egennytta är bara egen. Det är bara så. Faktiskt. Det är bara så. Jag tror någonstans att många svenskar börjar tycka det här är jobbigt. Faktiskt. I Lund så har nästan 300 personer fått höra att de måste omvaccineras för att 7 stycken fick koksaltlösning i sitt ställe. Och naturligtvis så var det något fel på registerhållningen i de här grejerna. Och hela tiden i det här så återkom ju det problemet att när man så att säga, ja, vad ska jag uttrycka det som, när det här integriteten eller vad man ska kalla det för kommer på tapeten, då blir ju många saker lite annorlunda i det här. Och vi kommer tillbaka till det och underrättstjänsternas syn på det här med identiteten och vad de egentligen ska använda den här typen av information om individer till. Och det är klart att hamnar man då i ett läge där man så att säga befinner sig i underläge, då är det ju så faktiskt. Och då kan man säga så här, då urholkas ju rättssäkerheten rätt så ordentligt om underrättelsetjänsterna börjar använda sig av den typen av argumentation. Gör så här, annars så. Mm. Och det är det här som är liksom själva myllan för den djupa staten. Deras grogrund, deras näring, deras liv, deras livsgnista i det här. Och ja, som sagt, covid är vad det är och som sagt, som en del i det här så det kommer att slå in här. Löfven kan fällas på måndag och det är inte ansvarsfullt minsann, tycker några. Och det blir ju jättebra om han fälls där, då kan vi ju välja Jimmy, för han är ju ganska så bra faktiskt på att kritisera globalismen och de företrädare för globalismen som finns i det här landet. Han har ju som sagt, han har ju varit inne på Investors kontor på Personalsgatan där och slagit handväskan i bordet ett antal gånger, så de är ju, står ju där uppsträckta på givakt varje gång han närmar sig utanför på gatan nu, va? De darrar skräckslagen med underläppen alltså. Det är bara så alltså. Mm. Eller så är det inte så. Mm. Och om man säger så här, om det här är jordens största folkbildningsprojekt, så får man i alla fall vara ärlig och inte rakt sarkastisk, får man säga så här att det kan tyckas vara möjligt att faktiskt Sverigedemokraterna kunde ha gjort en något större insats genom att så att säga beskriva tingens ordning med en något högre precision i förhållande till verkligheten. Det är nog inte exakt så att alla i Sverigedemokraterna är helt oförstående till att den här typen av miliser, den här typen av sekteristiska extremister, att de faktiskt har stöd ifrån någon form av statsmakt. Ungefär som Antifa och BLM och de här har stöd av underrättelsetjänsterna, precis som det framkommer nu. Och det kan ju vara så att de här Boko Haram och ja, ISIS och de här också har stöd ifrån någon stat. Kan ju vara så. Och
underlåtenheten att nämna det här, att adressera det här och så vidare. Speaks volume. Helt säkert. Helt säkert. Och det är möjligt att vi behöver ha lite sverigedemokratisk regering för att befolkningen ska vakna och förstå att polisstaten med en genomkorrumperad underrättelseapparat, en kraftigt korrumperad polis och så att säga ett underrättelsetjänstkollektiv i övrigt som ägnar sig åt vad de här har ägnat sig åt. Det kanske inte är så där skitlyckat. Om det inte är så att man faktiskt från något håll, till exempel sverigedemokratiskt håll då, till exempel, gör det här av en anledning som kanske inte är redovisat fullt ut i eller ur alla perspektiv eller led. Så. Så kan man tänka. Och det blir lite tokigt. Men jag tror ni faktiskt hänger på det här. Och ja, vi kan väl konstatera att det här gnölet som är på BBC då, om att man har så att säga låtit bli att adressera problematiken bakom den här intervjun med prinsessan Diana och så vidare. Det är ju någonting som skulle kunna tas för, vad ska vi säga, lite avfinansieringsentusiasm kanske till och med. Ja. Kan vara. Och den här avfinansieringsentusiasmen då, den skulle ju möjligtvis kunna tänkas drabba då någon form av intressen eller struktur som finns då så att säga, som kontrollerar någon form av verksamhet bedriven av BBC då eller sådär kanske. Kanske det. Ja, och vi ser ju att det här går igen då liksom om man tittar på så att säga det anglosaxiska underrättelsetjänstkollektivet och Five Eyes till exempel. Vi tittar på begreppet, ja vi kommer tillbaka till det begreppet i och för sig så vi behöver inte ta det nu. Men de här strukturerna går ju igen hela tiden, alltså det handlar om gamla kolonialväldesintressen och de strukturer bakom dem, så att säga kolonialväldesambitionerna som skapade de underrättelsetjänster som sedermera blev det internationella underrättelsetjänstkollektivet då. Och ja, vi har hållit en föreläsning, visst är det nu? Föreläsningarna går bra, det kan man säga. Och det är en förtjänst. Det är guld värt. Det är jättebra faktiskt. Ni är helt suveräna nu. Det är så roligt att se och det är ännu mer roligt att se att de måste apas efter från de här som håller på med andra liksom... Ja, problemformuleringar. De börjar tvingas liksom att släppa. Det är lite trevligt att se. Alltså, hur de än gör så blir det verkligheten vad den är. Det är bara så. Och det är bra. Och det är er förtjänst som sprider den här typen av information vidare. Jaha, världen har genomgått enorma förändringar de senaste 30 åren, säger då Wolfgang. Och ja, vad tycker Investor om den här lilla artikeln som Wolfgang drog till med för ett antal timmar sedan, eller igår då. Kina har idag fler krigsfartyg än USA. Kina bygger ut och moderniserar sina kärnvapen. Landets tekniska utveckling ligger på vissa områden före västvärlden. Problemet är inte att USA förlorar i makt. Det oroande är att Kina vill exportera kommunistpartiets samhällsmodell till resten av världen. En modell där all yttrande- och pressfrihet är avskaffad. Där ett oberoende rättsväsende inte existerar. Där en stark centralmakt enväldigt bestämmer det mesta. Han pratar inte om Sverige där, eller det låter nästan så, men det gör han inte. Dryga 30 år efter Berlinmurens fall pekar utvecklingen åt ett helt annat håll. En evig fred och frihet och demokrati. Joe Biden har målat upp dagens värld som en kamp där det gäller att visa att demokrati fungerar bättre i det långa loppet än diktatur. Ja. Och därför så har vi inga globalistintressen här som verkar globalt och har styrt det här väldigt länge. Det har vi inte. Nej, okej. Okay. Ja, i den kampen behöver USA och Joe Biden all hjälp de kan få för att stoppa den utvecklingen. Ja, jag vet inte om... Ja, det är väl kanske tråkigt för Investor, men det verkar ju inte gå så bra för de här framtida affärerna då i Kina till exempel. Det kan ju bli jävla knöligt alltså, helt enkelt. Och jag vet inte exakt om det kommer att glädja Arsenalsgatan och 8C
att han håller på det här viset. Och man kan väl säga att det blir ju ganska tydligt då att han är stacklad i det här. Faktiskt. Och för säkerhets skull skulle Andreas Kärnka över till Aftonbladet. Och vi kan ju se precis som det var någon sån här jävla hockeytransfertid liksom. Ja, och de här olika trallgökarna då som sjunger Investors lov i alla väder. Ja. De är numera liksom hoppar hit och dit så här. Det är ju lite gulligt ändå faktiskt. Kan man inte förneka, det tycker jag inte. Och jaha, vi har Statsradions häpnadsväckande råd. Överge vänner som ifrågasätter makten, finns det ett klipp på YouTube. Och det kan man ju kanske tycka är lite sådär. Och det är naturligtvis ganska så kraftig over the top signalering, det ska man inte förneka. Och möjligtvis finns det flera tankar bakom det här. Och om man någonstans så, ja, vad ska jag säga? Vi, ja, hon Louise Epstein där va? I de här sammanhangen som man nu pratar om då konspirationsdårar och sådär grejer, man, om man nu ändå ska försöka hålla det här på en sansad nivå och leda folk rätt riktning, då behöver man ju inte ta en journalist som heter Epstein det första man gör, för då vet man ju att det kommer ju krångla till dem. Om man nu anför att det är den här dåren, en dåre då man snackar om, då kanske inte det är det bästa liksom. Den kommer förmodligen nappa på det där då i så fall. Så liksom själva pedagogiken svajar rätt betänkligt i den meningen. Det får man nog fan anse alltså. Ja, och häpnadsväckande råder det alltså. Man överger vänner som ifrågasätter makten. Ja, vad fan, det är väl en bra grej alltså. Överge vänner. Det är lite grann som Joe Biden föreslog häromdagen då. Att man ska så att säga, ja, man ska gola ner släkter och bekanta som börjar bli extrema. Nej, men det är ju bra alltså. Ja, det är ju liksom en, det är en opinionsbildningsvinnare. Det är hit. Vad kan möjligen gå fel då? Inte mycket. Det kan bara bli perfekt. Perfekt. Ja, nu krävs det att alla står upp för vad som är rätt och riktigt. Och dessutom att man argumenterar för sin sak på verklighetsbaserade grunder. Och det är då den här stora statyn av George Floyd då, som blir då någonting som framställer Malcolm X verksamhet som mindervärdigt, minsann, så kan vi säga. Definitivt mindervärdigt. Och det är ju faktiskt någonting som många som är då i de här indelningarna, om inte annat så borde de faktiskt tänka sig för nu. Ordentligt alltså. Därför att om man så att säga nullifierar föregående generationers verksamhet, och det må ju vara så att de har ju blivit kraftigt blåsta, men alla har inte varit helt värdelösa. Och då kan man väl säga så här att den här rashistorien då, som är så dum som man orkar inte ens på. Det är ju naturligtvis så att här i Sverige håller vi ju ganska så fast vid den typen, eftersom det var här skiten började. Och någonstans så får man ju faktiskt säga så här, det är nog en bra grej att alla människor behandlas lika som individer i den meningen alltså. Utgångsläget är att man är människa. Och sen det andra, det har liksom, ja, de här indelningarna, de är konstruerade av en anledning. Och det är ingenting som ska gynna alla. Så är det ju inte. Så hade man inte behövt dela in dem. Mm. Och där får man ju någonstans tänka till liksom. I det här. Och när man håller på det här viset som man gör här. Då tycker man ju någonstans att. Ja men stå nu upp för fan för de som faktiskt har gjort någonting ordentligt. I den meningen för att människor ska behandlas lika. Det är viktigt alltså. Det är viktigt. Och ja, det finns den här som Candace Owens och de här. De gör ju ett stort arbete och drar ett tungt lass i de delarna. Och det blir allt fler med dem som gör det. Och det är bra alltså. Vi behöver det. Den här planeten nu. Ja, och
Det blev ett litet hack där och ja, vi fortsätter med Morgan Johansson då som öppnar för samtal i helgen för att se vilka alternativ som finns för att undvika en politisk kris. Så det kan man väl säga så här att det kommer väl i tiden rätt passande i nuläget då. Och ja, de vill hålla igång oss i helgen helt enkelt, det är ju det. Och det är väl nödvändigt nu för att den svenska befolkningen, eller svenska befolkningen måste alltså kamma till sig ordentligt. Det går inte annars. Det finns inte annat nu. Och ja, om valsäkerhet och den rollen den har spelat under historien i Sverige av den för den djupa staten och den verksamhet som djupa staten har bedrivit och så vidare. Och det här med att svetsloppan passande nog i tiden har börjat beskriva den djupa statens roll i det sammanhanget igår. Och det finns en anledning. Helt enkelt. Men det är inte planerat och det är inte koordinerat eftersom valsäkerheten är god och alla partier dessutom samtycker i den saken. Vad de verkligen kämpar för är naturligtvis demokrati och medborgarnas rättigheter och ja, trots allt vad som händer i USA så ja, Trump är dum liksom, det är vad det är. Så mycket annat händer inte. Ja, men det är ju som det är naturligtvis det också. Och ja, trots pandemin, 5000 utländska bärplockare till Sverige i sommar. Det får man ju faktiskt säga är lite speciellt att det är lite bär ska sätta hela befolkningens liv på spel. Är det riktigt rimligt? Kanske inte, jag vet inte. Ja, ja, det är väl som det är faktiskt, får man nog säga. Och som sagt, Boko Haram konfirmerar då att ledaren är död efter då påståenden om självmord när det blev bråk med ISIS. Ja, som sagt, det är lite så speciellt och ja, hur går det egentligen till då när de här extremisterna kommunicerar? För det går väl ändå exempelvis inte att bara leda strid med brevduvor och röksignaler. Det måste ju finnas någonting annat alltså. Det måste finnas en telekrigföringsdel i det här för kommunikationen skulle om inte annat. Och inte ens en mycket medioker, ja, det är ett mycket mediokert svenskt telekrigförband skulle ju kunna misslyckas med att stänga ner den stridsledningen. Alltså inte ens om man från politiskt håll skulle föra argument om att det skulle innebära möjliga kommunikationsmässiga begränsningar för den rättmätiga oppositionen. Alltså Syrien alltså. För det var ju man sa, man ville ju inte stänga ner för den rättmätiga oppositionen. Det var ju därför man var tvungen att ha kvar från Erikssons sida. Och det framförde ju Carl Bildt så förtjänstfullt. Förtroendeskapande helt enkelt. Ja, det är ju lite som det är och det kan man ju tycka är speciellt. Och statskontrollerad media från Ryssland vet vi ju är någonting som man ska akta sig för att läsa. Det står bara ondsinta saker där om hur man ska sprida diktatur och att man är avundsjuk på då det svenska systemet. Ett fantastiskt system helt enkelt. Och det är så här att Putin, det är lite lustigt faktiskt för där kan man säga från den här statskontrollerade medien så skriver man så här nu då att Putin karaktäriserade Biden som professionell och sa att den amerikanska ledaren såg mycket energisk ut vid samtalen trots att han har rest långa sträckor för att delta i toppmötet. Han tillade att atmosfären under deras möte var tillräckligt vänlig. Men Ryssland kommer att behöva arbeta mycket noggrant med honom för att inte missa någonting. Putin uppgav också att båda presidenterna till synes har kommit till en förståelse för varandras ståndpunkter när det gäller deras nyckelfrågor. Och toppmötet hjälpte till att avslöja områden där Ryssland och USA kan arbeta för att förbättra det bilaterala samarbetet. Ja, det får man väl säga är speciellt ändå. Det får man säga är speciellt. Ja, det vore ju lite speciellt kan man säga när det hela blir så här öppet eller uppenbart eller uppenbarat. Så vi får väl se hur mycket som behövs till, men det är klart Sverige, det ska man ju också
ha klart för sig. Och när det gäller enskilda vinst- och maximeringsintressen så är Sverige ett föredöme, helt enkelt, på jorden, globalt. Och det har man varit under väldigt, väldigt lång tid. Ja, vi kan väl säga så här, det är värt att minnas i tider som dessa nu, att över 100 miljarder dollar har hämtats genom händerna på individer med skandalösa historier, med över 90 miljarder dollar bara från den amerikanska regeringen via PEPFAR. Den amerikanska regeringen, PEPFAR, var den största finansiären av någonsin av en enskild sjukdom i världen. Och den största givaren till Global Fund till ett värde över 90 miljarder dollar hittills. Trots detta på grund av det faktum att den globala fonden finns i Genève, Schweiz. Det är där de befann sig på toppmötet alltså. Och ja, det kan man ju tänka på kanske. Omfattas den inte av amerikansk lagstiftning, jurisdiktionen eller så, eller lag då. George Bush verkställande order från 2006 gav Global Fund ytterligare underlag, undantag från privilegier och immunitet. Och ja, Bill och Melinda Gates, Jeffrey Sachs, Kofi Annan och Amir Attaran listas som grundare till The Global Fund. Ja, vad heter hon då? Annan-kärringen där. Var kom hon ifrån då? Nej förresten, det ska vi inte säga. Det är dumt alltså. Ja, nu får man börja fundera på vad var det där egentligen för någonting och vem var, gjorde vad och varför här. Det kan ju vara så också va. Det är ju så. Det kan ju vara så också. Vi ska nog inte utesluta det just nu när det här kommer upp på det sätt som det gör. Faktiskt. Och jaha. Containerkrisen märks om 4 veckor säger man nu. Från Omni. Och då kan man säga så här att det börjar ju tätna rätt ordentligt när supplykedjan för telekominfrastrukturen torgförs som en kommande flaskhals. Det kan man säga. Det kan man säga. Och ja, vad ska vi säga? En friad ex-president flyttar hem efter 10 år och vi svenskar minns den gamla goda tiden då allt var mycket bättre och så vidare. Ett illa dolt sarkastiskt flin kan vi möjligtvis undslippa oss. Och det var så mycket bättre helt enkelt. Men ja, vi minns då därför särskilt detta då när det gäller den här ja, Elfenbenskusten då så att säga. Och vi minns att då Ericsson hade tagit hem en 3G-order från Atlantic Telecom på Elfenbenskusten i Västafrika. Utrullningen startade i oktober. Som det så beskrivande uttrycker saken då förra året, alltså innan man tog orden. Bara det liksom. Ja, och den skulle slutföras till slutet av 2013. Det rapporterade nyhetsbrevet Telecom Paper. En solig onsdag och Ericsson skulle leverera basstationer av typen ja, RB 6000 med HSPA-funktionalitet. Telecom körde då för närvarande 2G-nät och hade omkring 4 miljoner abonnenter när det lanserades 2006. Så vem var på banan redan innan här? Ja, det får man ju faktiskt försöka klura ut här då kanske. Och som sagt det här med de här extremrörelserna som håller på och ställer till krig och ofred i parti och minut. Det finns ju en anledning i det här naturligtvis. Och det är ju så att de har ett del krig. Resurser alltså i det här. De har resurser för stridsledning och sådär, annars går det inte. Det går inte med röksignaler och brevduvor. Punkt slut. Och det är ingen som kommer på den briljanta idén att stänga ner det här. Och det är av skälet att den rättmätiga oppositionen måste kunna kommunicera. Ja, inget mönster. Nej, men då vet vi det i alla fall. Nya fartkameror ska upp i Norrland längs E14 som är en kritisk grej för svensk del. En av de största grejerna för svensk del faktiskt. Och ja, jag vet inte exakt vad man ska säga. Vi kan säga så här att de här fartkamerorna kommer i alla fall ja, inte att användas i något övervakningssyfte. Det är överhuvudtaget alltså. Och även om så skulle vara fallet så kan vi vara helt lugna för våra myndigheter inte är korrumperade. Och att de skulle använda den informationen på ett otillbörligt sätt i
dagens rådande informationsutvecklingsklimat, eftersom inte en underrättelsetjänst skulle vilja ha tillgång till den här typen. Alltså det finns ingen möjlighet att de skulle vilja spela in allting som åkt förbi på vägen. Så det gör inte det. Och kunna kartlägga allting. Och följa det med signaler. Så är det ju inte. Det fattar vem som helst att det inte är. Och så bara. Inflationsspöket skrämmer Göran Persson och då kan det bli riktigt dyster. Och det här är ju naturligtvis en mycket, mycket speciell historia nu. Göran, han sitter ju lite sådär som åsnan mellan hötapparna. Lite handrassligt till skulle jag vilja påstå. Och ja, som att säga så här, jag tror att det var Lenin som sa att den första faran för revolutionen är inflationen, säger då Vingåkers Machiavelli då, Göran Persson alltså. Men i det här systemet då med ett betalningsmedel bestående av räntebelastad skuld, hur blir det då efter skuldmättnad? Är det bara att lösa skulder med ännu mer nya skulder? Menar han det då på allvar nu eller? Hur fan är det här? Ja, och det här kommer vi få tjata till tillräckligt många fattar vad det är jag säger. Och det går snabbt nu och det går jävligt mycket bättre. Och ekonomin tar ett rejält hopp, det är alla överens om, berättar Göran Persson då, som idag är ordförande i Swedbank och LKAB under en dragning på torsdagen. Dessa företag är helt oberoende och oskyldiga till allt, Gud ske pris och lov. Det är ju bra då. Och ja, Swedbank-chefen vill lindra amorteringskravet. Det är inte någon annan Swedbank utan det är Göran Persson Swedbank nu vi pratar om. Och ja, vad ska vi säga? Det är rent patetiskt att läsa innan till vad det här är för någonting. Och man får nog säga att när ja, den här typen av artiklar kommer i DN så är det ju lite speciellt. Alltså amerikanska myndigheter granskar, ja, ta avslutningen så här. Amerikanska myndigheter granskar Swedbank, men Jens Henriksson menar att man är i början på slutet för de processerna. Han är i början på slutet. Alltså här. Ja, det låter ju bra. Ja. Gör ni det för egen vinning eller för klimatet? Där? Ja, om man vill att man inte ska ha så mycket amorteringar. Ja, vad nu det häpnadsväckande kan bero på. Ja. Jag skulle säga båda, svarar Jens då så här. Och vi har sagt i vår strategiska riktning att hållbarhet är överst, inte egen vinstmaximering. Alltså, nej, okej. Vi har en idé om ett finansiellt och sunt och hållbart samhälle. Och det vi tror vi på, ja, säger Jens Henriksson och tilläggsidan. Det betyder lättare för mig när jag sitter och äter middag med mina barn. Och för att kunna berätta att vi minsann gör någonting, för de ställer väldigt jobbiga frågor. Ja, som sagt, ni börjar se vad det här lutar åt för håll nu. Det tror jag inte fan går att missa ens. Och ja, det kommer att landa precis där det ska och ingen annanstans. När i helvete någon ska förstå någonting om Nordkorea, det kan man ju undra. Och Kina går ju så där med. Men nu kom det någonting som borde kanske få någon att tänka efter. Och det var en då liten detalj som uppvisades i alternativmedier, att den kinesiska antikommunistiska media och Twitter förvirrar den här veckan med rykten om att en vice minister för statssäkerhet, Ding Jingwei, ja, hoppade av i mitten av februari och flög från Hongkong till USA med sin dotter Dong Yang. Dong är eller var långvarig tjänsteman i Kinas statsministerium MSS då, även känd som Guangbu. Hans offentliga tillgängliga bakgrund indikerar att han var ansvarig för ministeriets kontraspionage i Kina då alltså. Och det är så spioninfångandet alltså. Ja, den spioninfångande verksamheten. Sedan han befordrades till vice minister i april 2018. Om berättelsen är sanna skulle Dong vara den högsta nivån på avhoppare i berättelsen om Folkrepubliken Kina. Man kan säga så här att det där skulle kunna faktiskt vara något som är koordinerat, skulle man kunna säga. Är det någon som har någon annan idé med det för någonting? Faktiskt. Han kanske inte hade tid att vara kvar i Kina med avseende på djupa staten härsknade till. Det har inte läge längre helt enkelt. Så där skulle man kunna tänka sig också. Och ja, valfusket är vad det är. Och det kommer ju visa sig, det är på väg upp. Här hemma i Sverige så tar man upp då hur, ja, det är väl lite sådär halvpinsamt i och för sig när man behöver göra så här, men
Det är, ja, Kajsa Enström då är ju liksom, ja, gammal moderat försvarspolitiker. Man klarar av att googla när man läser artikeln om det alltså. Och då ser man vad fan det här är för någonting. Och ja, det går inte att missa det här längre. Så man måste kunna följa upp så enkla saker. Nu läggs det upp pedagogiska exempel för att se hur den djupa staten är strukturerad. Och ja, vad ska jag säga? Det är samma organisationskonsulter i alla möjliga sammanhang, alltifrån ja, dåvarande fröken, tror jag hon var, inte gift, hon gick på MKHS fortfarande, nej, jag vet inte, kanske hon var då. Ja, whatever. Hur som helst, och kapten Klänning faktiskt, lustigt nog. Ni kommer aldrig ana hur det hänger ihop. Men Biden, han skriver på nya fina helgdagar då, och ja, möjligen kan det vara så att ett antal republikaner protesterar, och det är inte vilka som helst. Och det är kanske det det handlar om. Vem vet? Och det är ju naturligtvis väldigt praktiskt det här. Och få någon annan att göra skitjobbet då åt den. Så, Nordkorea, det är ju lite speciellt också, och där är det ju så att säga, ja, i händelser av tid för det ena och vad som nu kommer som en konsekvens av det uttalandet, så behöver du inte, ja, vi behöver inte tro att begreppet skyddsmakt aldrig kommer att höras igen helt enkelt. Och då kan man säga så här, skyddsmakt kallas en stat som skyddar ett annat lands intressen i ett tredje land, och de här länderna själva saknar diplomatiska förbindelser. Sverige är skyddsmakt mot flertal västerländska länder i Nordkorea, bland annat de övriga nordiska länderna, baltiska staterna samt USA och Kanada, genom den svenska ambassaden i Pyongyang. Sedan sommaren 2012 är den svenska ambassaden i Irans huvudstad Teheran skyddsmakt åt Storbritannien. Detta då den brittiska ambassaden tidigare stormades till följd av ökade sanktioner mot Iran på grund av landets kärnkraftfråga. Och Sverige har även vid tidigare tillfällen varit skyddsmakt åt Storbritannien i Iran, såväl 1980 i samband med islamiska revolutionen och under en kort tid under 1988 med Salman Rushdie-affären. Ja, är det en slump? Eller är det inte en slump? Det är frågan om här nu alltså. Och ja, det stödjer ju då det här, ja, misstroendet på måndag sägs det då i internationell press. Och ja, vad ska man säga? Att Stefan Löfven och Joe Biden gör sitt för den globala folkbildningen, det är liksom inte mycket att diskutera om då. Och ja, vad ska vi säga? Det blir vad det blir nu, och det kommer inte förändras. Kim Jong-un har förresten tappat massa vikt, och då drar västerländska medierna snabbt en lans för att det håller på att bli livsmedelsbrist i Nordkorea såklart. Och det är ju som det är. Chris Cuomo från CNN, han kommer väl med all sannolikhet få utgöra en exponent för hur befolkningen ser på den typen av hantering som han har ägnat sig åt. Det kan vi också vara helt säkra på. Och ja, ja, det blir jobbigt i Kina eller Indien när man från Twitters sida anses ha gjort ingenting fel, och från indisk sida, ja, då anses Twitter ha instigerat till våldsamma upplopp. Och det vet man ju inte riktigt hur det här slutar, men det blir nog inte så bra för Twitter i alla fall, så kan vi säga. Och fort går det också. Jaha, det är en ganska så stor dag idag när NSA då avslöjar att, ja, nej, men FBI har spionerat olagligt på 16 000 amerikaner. Det verkar vara en schism i det sammanhanget, och ja, några gör någonting åt det ena hållet och andra försöker med andra hållet. Så, och jag tror vi har pratat om det här med då när det startade med Edward Snowden och hur det kom sig att det hände och så här. Jag tror vi har nämnt det vid något tillfälle kanske. Annars kan ni söka i sökrutorna på bloggen, så kommer ni att se det på, ta Edward Snowden till exempel, eller sådär, eller kanske, eller Swedish King Cyberwar eller något annat.
Sådär. Ja, och politisk kris är det sista Sverige behöver, säger Magdalena. Jag vet inte om det är så mycket att säga mer i den saken. Alltså, det är ju jättepinsamt. Och ja, det här är ju inte bra för förtroendet med valfusket och att man har folk som har faktiskt umgåtts med ekoterrorister alltså. Det är inte bra alltså. Kanske planerat. Kan det vara så? Ja, men det kan vara så faktiskt. Det tror jag. Jaha, Arizona är klara nästa vecka. Då slår man ihop böckerna i den delen och sen så ska man så att säga slipa bevisen i eller ur det pedagogiska perspektivet. Och om ni går ut med att valet i Iran är riggat av Ayatollah Khomeini, ja, vad ska vi säga? Det tycks gå ihop här nu ordentligt. Och med det, kära vänner, så får jag önska er en fantastiskt trevlig helg och stort tack för allt ni gör. Så får vi väl se om vi lyckas undvika att göra om det här närmsta dygnet. Men ja, vi än så länge ser det ut att hålla till på måndag. Men det kan ju ändra sig fort alltså. Okej, med det tack för att ni har tittat på det här.